Ja, vi var här 4:15, jag och min mormor som jag tog med mig, som är över 70 år gammal och tänkte att hon skulle vara här och säga sin sak. Vad hade ni hoppats på att få ta del av? Ja, vi hade hoppats på att få komma in och framföra vad vi tycker och vad vi känner inför det här beslutet som vi anser att vi inte ens har fått ta del av förrän för några dagar sedan. Vad är det för beslut ni väntar ska komma ikväll? Ja, vi hoppas ju på att de på något sätt ska kunna skjuta upp det här med barackbyggena. Alltså, men i princip vad vi som har fått information ska bli i princip nya kåkstäder. Alltså det är ju hemskt. De lägger det runt skolor, de lägger det runt dagis, runt boenden för suicida. Det finns ingen logik i det och det vill vi på något sätt få fram. Men vi kommer ju inte ens in i salen. Jag kommer till Haninge kommunhus för att vara med på ett möte angående uppförande av tillfälliga flyktingbostäder. Mycket folk har samlats för att vara med, men flera överraskningar väntar besökarna. De tror att de ska få komma med på ett möte och höra politikerna resonera om det här. Men det visar sig att den del av mötet som handlar om bostäderna, den börjar inte förrän 5 timmar in i mötet. En annan överraskning är att väldigt få av de som är där överhuvudtaget får komma in i mötet. Utan de får stanna ute i hallen och titta på en tv-skärm. Lägg om nu, släpp in! I stycken. Missnöjet bland besökarna är stort trots att en orkester spelar stilla julmusik för att gjuta olja på vågorna. Spela för att ska vara nöjda och glada. Där ska man titta på skärmen där. Det är ju musiken där. Var smyg in om vi vill opponera oss. Från den salen ni inte tror på. Affonera möte. Då får alla säga vad de vill. Jag måste ju få min röst hör, eller? Va? Vill vi komma in? Ja! Ja! Det var bra. Vi röst en gång till. Precis. Han är mössan för skam på det. Men det är osimplicerat att stå och skriva. Nej, det är inte osimplicerat. Kan du säga att du inte släpper in då? Precis. Det är inte osimplicerat. Varför släpper de inte in? Ja. Kommer det vi som har röstat fram då? Då kan vi inte skjuta dem in. Det var en EU-vänlig som AMS-skola var samma sak där. Men då lättade man på det och släppte in folk. Och det var ingen som brann in i det heller. Nej, då får man väl ha 2 möten. Jag har tur och slinker in i mötet. I salen finns kommunfullmäktige samlat och längst bak ett litet antal åhörarplatser. Mötet startar med att en av de moderata ledamöterna begär att agendan ska ändras så att den fråga som folk är där för att ta del av hamnar först i dagordningen. Detta röstas emellertid ner av den styrande majoriteten. Kenneth informerar om att alla former av applåder eller buanden kommer att leda till avvisning. Beslutet att man ska följa den ordinarie reciten i utskickad dagordning. Haninges folkbibliotek arbetar också aktivt med att bjuda in medborgare till olika aktiviteter såsom bokklubbar, läxhjälp och språkhjälp, sagastunder och öppna seminarier med olika teman. Sen kan man naturligtvis fundera på tidsaspekten, absolut. 10 dagar är 10 dagar, men precis som jag också redogör för, vilket verkade vara helt överflödigt, så är det ju så att de här efter drygt 3 timmar börjar hunger och törst göra sig påmint och jag drar mig ut i hallen för att leta efter en kopp kaffe och jag ska också se om det finns några kvar där ute som följer mötet. Den här förändringen även om det skedde på 10 dagar. Tack. Så du har varit här sedan 4:00? Ja, sedan innan 4:00. Och inte kunna komma in i salen? Nej, de säger att det är fullt. Det går personer på andra sidan ut från salen, men det är fortfarande fullt. Några hade tur som fick komma in då. Men de har ju som sagt dragit ut på det sen 4:00. Har de börjat diskutera frågan ännu? Nej, inte överhuvudtaget. Och nu 7:15 och de har alltså inte börjat tala om det ämne som du är här för att lyssna på? Nej, de har inte ens. Jag tror inte ens de har berört frågan. Det var någon som försökte ta upp det lite i förtur och då var ordföranden på direkt och sa att klappas det någonting eller tas det upp igen, då avvisar vi från salen.
Vad är det man har pratat om nu då i snart 3,5 timme? Ja, det är bokbussar och att det lånas för lite på biblioteket bland barn. Och det är ekologisk odling i Haninge och ja, för lite arvode till gode män och ja, lite allt möjligt. Mycket bordlagda ärenden sedan tidigare har de tagit upp, vilket jag tycker är intressant. För det är sånt som, vissa saker har inte ens stått med i planen för idag. Men tydligen så var det på sin plats att ta upp det idag när så många var här för att säga sin mening. Varför tror du att de gör så? Nej, men det är för att folk ska gå. Alltså när jag kom hit vid 4, då var det kanske 100-150 personer. Nu är det ja, 25-50 kanske. Tror du att de är rädda att det ska vara protester? Ja, absolut. Med tanke på att han började, ordföranden där inne, vi såg vi via tvn då eftersom vi inte kom in, började med ett 5 minuters anförande om att han kommer att slänga ut alla som yttrar sin åsikt. För att det har vi nämligen inte demokratisk rätt att göra i Haninge kommun. Bra, tack ska du ha. Vi får se när frågan kommer upp. Ja, jag hoppas ju väldigt snart. Tack, hej. Och ni har suttit här i 3,5 timme nu? Ja, ungefär. Det är väldigt mörkt här ute. Har det varit så hela tiden? Nej, det börjar väl närma sig nu, så nu är det väl mörkläggning. Tror du att de vill att folk ska gå hem? Ja, eller somna. Är det risk att man somnar? Är ämnena så pass ointressanta, det som diskuteras, så att det är risk att man somnar? Ja, innan den här punkten kommer upp så är det det. Vad har man pratat om? Ja, man pratar om, nu vet jag inte vad, jag har lyssnat inte så mycket, men det har varit arvoden om gode män, det har varit ekologisk mat i skolorna och ja. Bra, tack ska vi få se vad som händer. Ja, tack. Så du vet inte när frågan kommer komma upp? Nej, men jag står fortfarande kvar och väntar på att frågan ska komma upp. Är det många som har gått hem? Det är de flesta skulle jag säga som har gått hem. När jag kom hit strax innan 4 så var det nästan fullt vid det här området. Och nu, ja, det är bara någon viss procent som fortfarande hänger kvar. Okej, tack ska du ha. Lycka till. Hoppas du får ett besked ikväll. Ja, tack. Oj, nu är det helt släckt här. Men nu ska vi se. Var kommer ni ifrån? Var vill du? Jag vill in i åhörarsalen här. Ja, vi har inga fler platser. Ja, men jag har min plats där inne. Ja, det kan man säga. Men jag har min plats där inne. Så jag har gått ut nu för att ta en kopp kaffe. Så jag hoppas på att kunna gå till... För jag har ju tagit alla namn på alla som har gått förbi. Ursäkta? Jag ska gå ut och så ska jag gå in. Jaha, vad heter du då? Doris Andersson. Doris. Jag vill bara gå och sätta mig. Varsågod. Ja, och är det ståplatser där inne fortfarande? Ja. En del sover, en del ligger. Tror du att de försöker med utmattningstaktik? Absolut. Det är väl klart. Mm. Ja, jag har mina grejer där inne så jag behöver komma in. Ja, jag kan tyvärr inte släppa in dig. Jag har inte uppsyn efter dig. Så jag ska inte kunna hämta mina saker? Nej, du har ju lämnat dem där inne. Jag vet inte vem du är så att... Är du förtroendevald eller? Nej, jag är här som åhörare. Ja, för vi har koll på alla som går ut. Och ja, jag har gått ut. Jaha, okej. Okay. Mm. Vem var det som släppte ut idag? För det var inte jag. Ja, jag har inte koll på vilka som står här. Det var en man som stod här alldeles nyss. Mm. Jag föreslår att du går lite åt sidan så kan du få prata med vår pressekreterare. För det verkar som du gör en intervju med mig nu. Ja, det stämmer helt. Det, ja, framförallt det vill jag inte göra. Men om jag gör ingen intervju, jag vill komma in och hämta mig. Men om du ställer det där så ska vi lösa det så småningom. Okej. Ja, det är svårt att komma in här. Det är väldigt stränga regler. Det är bara de som har varit här tidigt som har fått chans att komma in. Nu har jag ju varit inne där och följt mötet. Men jag gick ut här för att dricka en kopp kaffe. Och har nu inte möjlighet att komma in igen. Vi får se. De säger att det ska komma någon här som ska kunna hjälpa mig. Och nu finns det också någon som... Är du talbar när det gäller... Ja, men jag kommer att hänvisa till våra folkvalda och förtroendevalda som får göra en intervju. Men okay. jag kan ju hänvisa till någon som du kan få prata med. Ja, det skulle vara jättebra. Just nu är jag mest intresserad av arrangemanget. Orsaken är att jag har varit här inne och jag har tittat på mötet och nu har jag gått ut för att dricka en kopp kaffe. Men nu kommer jag inte in igen. Ja, men vad trevligt. Ja, men du får ju naturligtvis komma in. Mm. Ja, du och jag pratade så vid tidigare, så ja. Att absolut, du är välkommen. Ja. Vad hänger det här ihop med? Varför är det så strängt för att komma in eller ut? Jag tänkte ju säga så här att
Det är jättekul att ni filmar. Jag är pressansvarig för Haninge kommun och jag är tjänsteman. Så att om ni vill intervjua en förtroendevald så får ni jättegärna göra det. Men det jag kan berätta är att på grund av brandskyddsreglerna här inne i lokalen, för det är en rätt liten lokal, så får man bara vara 145 personer. Men det är många som har gått ut. Och ändå jag kan inte svara på det, utan vi håller koll här på att vi är ungefär 145 personer i lokalen. Så, och du tillhör en av dem. Så att du är jättegärna välkommen. Och ni här tidigare, ni får ju vänta. Och då får ni också komma in. Så att vi har ju släppt in kanske, ja det har varit en rullians här på 20-tal personer som har gått in och ut här under kvällen. Så att alla som har varit här ungefär och har anmält sig till oss, de har ju kunnat komma in. Och så har några gått då. Ja, och sen har vi när några går ut så kan några komma in. Absolut. Och så har vi också, om ni vänder om och nu kanske du filmar mig. Men om ni vänder om så har vi också en tv-skärm där borta som man har kunnat titta på. Och sen har vi också så att man kan följa i webb-tv. I webbsändningen då kan man ju titta på fullmäktige och följa den här debatten. För att det här är en viktig fråga. Vet du när frågan kommer upp? Vi har en dagordning. Och jag tror att, ja vad ska vi tippa på? Det är svårt att säga. De förtroendevalda pratar ju så att det är upp till alla ledamöter egentligen att Det beror på hur lång tid man pratar. Det finns ingen tidsuppskattning. Okej, tack ska du ha. Bra, då ska jag försöka ta min då. Det var skönt att det löste sig, för jag har kvar mina grejer där inne. Jag kommer till sist in i mötet igen. Och när så frågan om bostäderna kommer upp är en banderoll uppsatt med texten "Inga kåkstäder i Haninge". Detta uppskattas inte av ordföranden Kenneth Forsberg som utvisar aktivisterna. Den här banderollen, det är inte tillåtet med opinionsyttringar för åhörare. Jag sa det inledningsvis. Så att den tar ni med er när ni går ut nu. Det finns många människor som faktiskt inget hellre vill än att kunna flytta till vår kommun och påbörja sitt nya liv i Sverige eller i Stockholms län och i Haninge. Samtidigt så vet vi också att det har många ungdomar som har svårt att hitta sin första bostad. Och den största insats som vi som kommun kan göra är därför att verkligen ta itu med bostadsbristen och se till att... Många tog upp frågan allas lika värde, vilket i detta fall förmodligen tolkas som att alla som har uppehållstillstånd ska ha rätt till bostad i Haninge, även om det råder stor bostadsbrist. Andra tankar som kom upp i ledamöternas tal var att Haninges ungdomar med fördel skulle kunna dela hus med flyktingarna, eftersom det är bra för integrationen av de nyanlända och, kan man anta, säkert bra för ungdomarna som får kontakt med främmande kulturer. Och dessa människor, precis som våra ungdomar, måste få en möjlighet att kunna komma igång med sina liv. För det är också så att det är inte så att de här bostäderna som vi nu tänker oss med tillfälligt bygglov enbart ska användas för nyanlända. Det är väldigt tydligt uttryckt i det här underlaget att vi bedömer att det är en fördel om även andra har möjlighet att bo i dessa bostäder. För vi tror faktiskt att det är bra att vi får en bra blandning, olika bakgrunder. Och samspelet mellan människor, det ger oss generellt sett en bättre resiliens i vår samhällsutveckling. Den fråga som kommer upp för mig är, har man verkligen frågat ungdomarna om hur de ser på detta? Vill de agera buffert mot personer från helt främmande kulturer och med en annan mentalitet och i vissa fall en helt annan inställning till vårt rättsväsende och ordning? Har de som fattar dessa beslut egna ungdomar som står i kö och som ska mixas in i boendena? Skulle de själva kunna tänka sig att göra det? Eller är det så att beslutsfattarna inte i särskilt hög grad berörs av sina beslut i dessa frågor? Första två delarna som handlar om att nyttja det lägenhetsbestånd som kommunen redan har tillgång till på olika sätt. Och också det privatspår. För det ska alla i den här salen veta. Vi har många fantastiska Haningebor som bistår med hela eller delar eller en stuga eller en del av sin lägenhet till just nyanlända. Och det är fantastiskt.
Det är värt en stor eloge att faktiskt göra det. Det är en stor bedrift för många människor och som bistår med det på ett bra sätt. Herr ordförande, ärade fullmäktige och medborgare. Jag vill yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Vi har idag att besluta om förslag till plan hur Haninge kommun ska ordna boende för nyanlända i enlighet med den bosättningslag som Sveriges regering och allianspartierna i Sveriges riksdag är överens om. I planen som föreslås så går vi vidare med tillfälliga boenden av modulbyggen. Dessa ska stå i cirka 10 år på olika ställen i kommunen. Det ska vara blandade boenden och även våra ungdomar ska ha möjlighet att komma in på bostadsmarknaden. Det är flera som har väl beskrivit det här förslaget som finns. Det senaste året så har vi prövats väldigt mycket, för det har inte undgått någon att världen brinner i vår omgivning. Det har skett förfärliga saker och 60 miljoner människor är på flykt. Väldigt många av dem i sina närområden. Men många av dem söker sig till Europa och till Sverige. Och ingen här, oavsett vilket politiskt parti man är, kan säga att vi inte har en samhällsutmaning att hantera. Vi i Haninge är en del av den brinnande världen. Faktum är att, fick jag höra i helgen, att vi har en mycket stor sannolikhet att världen inom 10-15 år har riskerat att ha flertalet fler flyktingar än vad vi har idag. Och inte bara på grund av krig och konflikter, utan på grund av konsekvenser, på grund av de negativa klimatförändringarna som vi ser i vår omvärld. Alltså risken är avsevärd att vi får större flyktingströmmar om vi inte gör något åt flyktinghotet. Förlåt, klimathotet. Några som skrattar där. Herr ordförande, det finns forskning som visar att vi redan idag har ett första krig på grund av klimatförändringar. Syrien har under många år haft en mycket svår och extrem torka. Många av dem som försörjt sig och sina familjer på lantbruket gick på grund av torkan flytta in till städerna. Detta ledde till trångboddhet, arbetslöshet och social oro. När den arabiska våren kom krävdes det ett skott, precis som med skottet i Sarajevo. Det finns säkert de som är skeptiska mot all forskning som visar på de negativa effekter klimatförändringar har mot vår jord. Men vi vet detta, att inbördeskriget i Syrien är totalt, att inbördeskriget slår skoningslöst mot alla. Människor dör, soldater, civila, män, kvinnor och barn, unga som gamla, kristna som muslimer. Kriget dödar, splittrar familjer, förintar hela släkten, slår samhällen i spillror. Ordet systemkollaps finner sin rätta betydelse. Detta resulterade under förra hösten till en flyktingkris som världen inte skådat sedan andra världskriget. Människor flydde över haven för att komma till Europa. Från Syrien, från Afghanistan, från olika delar av den oroliga världen. Många ensamkommande barn. Alla är inte flyktingar. Alla kommer inte få stanna. Men för Sverige och resten av Europa har detta inneburit en utmaning. Flyktingfrågan diskuteras i Ankara, i Bryssel och i Stockholm. Och den berör oss direkt i Haninge. Det är under dessa svåra tider som vi prövas. Haningeborna har visat ett stort engagemang för de människor som är på flykt som kommit hit. Hundratals personer har varit engagerade. Vi som kommunledning känner stor tacksamhet över detta och det arbete som gjorts av så många. Det är detta som Sverige står för ytterst. När vi prövas och ställer upp för varandra. Vi är ett öppet land där vi tror på jämlikhet och jämställdhet. Haninge ska vara ett växande och välkomnande kommun. Herr ordförande, den flyktingström vi hade under förra året är den största i modern tid. Antalet människor som flyr undan krig och förtryck är stort. Sverige måste därför visa humanitet och medmänsklighet för att ge människor som flyr en fristad. En unik situation kräver samarbete där kompromisser för att nå bra resultat som möjligt är en förutsättning. Därför är det bra att alliansen och regeringen kommit överens om en rad insatser som fastställt i den så kallade migrationsöverenskommelsen. Migrationsöverenskommelsen innebär även att kommunerna ska dela på mottagandet av nyanlända så att fördelningen blir jämnare. Det är endast gemensamt vi kan ta ansvar för denna fråga. För vad är alternativet? Om inte vi ska ta emot, vem ska göra det då?
Detta är människor som fått uppehållstillstånd i vårt land. Det är människor som behöver komma in i samhället för att bidra, för att göra rätt för sig. Vad säger vi till de moderata kommunalråden ute i landet som säger om Täby och Ekerös besked att Stockholmskommunernas beslut drabbar andra kommuner som citat kämpar och sliter för att lösa sitt uppdrag. Det argumenteras för att det är bättre att personerna stannar kvar på anläggningsboenden runt om i landet och på så vis ska inte belasta vår kommun. Men varför är det bättre att de nyanlända inte får börja sin etablering och komma in i samhället? Ska de stå där med sitt uppehållstillstånd och hänga i fortsatt ovisshet och sysslolöshet? Man pratar om nyproducerade lägenheter som nyanlända ska flytta in i. Då är min fråga, är det så att man vill att nyanlända ska ha förtur till de lägenheter som byggs i vår kommun? 200-300 stycken. Det är min fråga. När det gäller ekonomin, den diskuteras väldigt mycket, så är det min mycket bestämda uppfattning. Jag uppfattar att det är allas vår uppfattning i kommunledningen också, vi som är överens om det här förslaget, att staten måste täcka för de kostnader som uppstår i och med att vi tar emot nyanlända flyktingar. Det är en självklarhet. Vi kanske går minus ett år, men det här ska vi justera, för staten måste bära sitt ansvar. För det är så att staten hade aldrig klarat av det här om inte vi i kommunerna och civilsamhället hade ställt upp. Jag är oroad över att det finns företrädare i den här församlingen som väljer en rädslans retorik. En retorik som handlar om att kanalisera och uppmuntra till oro istället för att ta ansvar långsiktigt och hållbart för en av våra stora utmaningar i dagens Sverige. Det här förslaget som fullmäktige har vid sitt bord är ett konkret, pragmatiskt och praktiskt sätt att hantera en stor utmaning. Räknar man ekonomiskt är detta troligen det dyraste beslut med störst utökat kostnadsåtagande som kommunen tar under året. Flera talare hoppades på att staten ska komma att öka finansieringen och bekosta flyktingarna fullt ut tills de kan försörja sig själva. Det är en naiv önskan eftersom statens planer snarare går i motsatt riktning. Det var också tydligt att kommunfullmäktige inte vill ta ansvar för beslutet i frågan. Man pekar på lagar som kommunen är skyldig att följa och att man har inget alternativ. Troligen är det därför detta beslut kan fattas i total avsaknad av ekonomiska kalkyler. Vissa kostnader för själva husen nämndes, vilket naturligtvis bara är en nästan försumbar del i sammanhanget. Att, som du uttrycker det, några oroar Haningeborna. Jag tror det var så du sa. Jag är orolig att den kommunledning som finns idag, som du är en del av, faktiskt inte pratar med Haningeborna, inte går ut och informerar Haningeborna om vad ni har för planer, utan försöker att smyga igenom ärenden i tystnad för att inte få en debatt. Kanske helst inte ha en publik här ikväll och framförallt att låta ett ärende dröja 4 timmar innan man tar upp det, trots att det finns ett yrkande att ha det tidigare. För man ska som politiker stå upp för det man tycker och man ska vara beredd att ta debatten med de det berör, och det är i det här fallet Haningeborna. Petri Salonen, Vänsterpartiet, varsågod. Jag nämnde att jag är oroad över det sätt att vissa företrädare i den här salen intar en så att säga rädslans retorik, en retorik som handlar om att kanalisera och uppmuntra till oro istället för att ta ansvar långsiktigt. Det finns oro i samhället och vi som kommun måste ta detta på allvar. Vi ska ha en ordnad flyktingmottagande, och faktum är att det är mycket tryggare att vi gör på det här sättet istället för att placera människor i andra sätt som vi inte har så att säga organiserat det på det här sättet som vi gör. Men jag kan säga så här, alla delar inte min uppfattning, alla som är i det här som delar inte min uppfattning. Jag har redogjort för vad Centerpartiet och jag står för. Men jag kan säga så här, och det är ganska, det får du ta hem till dig själv, att jag bygger inte min uppfattning bara på vad jag tycker.
utan var väldigt många moderata företrädare, var väldigt många liberala företrädare, var väldigt många socialdemokratiska företrädare och var väldigt många medborgare uttrycker till mig när de ser exempelvis de annonser som ni i ert parti, som ni i ledningen sprider om att 30 000 nyanlända ska gå före, eller förlåt, en person ska gå före 30 000 i en bostadskö. Mm. Och hur ska man då som en av de här 30 000 ställa sig? Jag tycker man ska ta ansvar. Jag förstår att det finns oro. Jag menar, om det är något vi har... Det här är ju perfekt att människor är här. Det här är ju demokrati. Det här är fullmäktige. Det här vi fattar beslutet. Jag förstår inte vad du menar med att mörka. Jag förstår inte. Martina Mossberg, Moderaterna. Varsågod. Petri Salonen, det blir väldigt märkligt när du står här i talarstolen. Jag har också talat om vad vi moderater vill göra och hur vi vill lösa den här situationen. Men det du uttrycker, om jag uppfattar dig rätt, eller jag ska nog säga så här. Menar du att det här är en bättre och tryggare lösning att människor bor i barackbostäder än att människor som kommer hit kommer in i ordinära bostäder? Är det så du menar? Och var är era trygghetslösningar? Vi inledde den här fullmäktigekvällen genom att prata just om trygghet och det samhälle som är på väg att växa upp här i kommunen. Jag skulle gärna se att du stod upp och berättade om trygghetslösningarna som du ser framför dig. Slutreplik, Petri Salonen, Centerpartiet. Varsågod. Det handlar om ordval, baracker. Så min fråga till Moderaterna är, de 100 ungdomar som bor här söder om Handen, uppfattar de att de bor i baracker? Baracker, byggbaracker, något väldigt simpelt man bara ställer upp. Alltså det är själva beskrivningen, man använder orden. Ja, som sagt, jag uppfattar att vi står väldigt långt ifrån i den här frågan och jag beklagar det verkligen. Tack. Kenneth Waltersson från Sverigedemokraterna kommer upp i talarstolen. Han berättar att han är tidigare projektledare och han är van att inte sätta igång projekt förrän man har sett en fullständig konsekvensanalys. Ledamöter, åhörare, både här i lokalen och ute i etan. Jag måste säga det att när jag såg det här förslaget första gången så blev jag mycket betänksam. Och det har inte minskat sen dess. Och när jag hör nu Meri Wassberg på med all sin erfarenhet här, försöka sälja in kommunledningens förslag här för att det ska få en majoritet att gå igenom att man ska lyckas genomföra det, då blir ännu mer betänksam. Haninge kommun behöver inte vara roduktig och försöka springa efter regeringen och kjolarna hela tiden. Vi kan få vara en egen politik här ute. Och när du pratar om här, Meri, att det är så viktigt att de ska komma in i samhället så snabbt som möjligt. Och detta med att bygga de här barackarna och ordna bostäder, det skulle då underlätta det att man kommer in i samhället. Och det är inte bara du som har tagit det, det är andra som har gjort också. Så är det väl inte riktigt sant, för vi har ju massa områden i Sverige. Jag kan bara ta några som exempel. Tensta och Rinkeby, eller Lagos Rosengård i Malmö, där man har tagit emot väldigt mycket invandrare. Och på vilket sätt har de kommit in i samhället här? Vad har det lett till för någonting? Det är väl inte så att ni vill att vi ska ha en situation här i Haninge som går åt det hållet? Nej, det är ju så att, som vi har hört här, både Eksjö och Täby och Nacka har sagt nej. Och det kan naturligtvis Haninge göra också. Från Sverigedemokraternas sida hävdar vi ju att kommunen bör säga nej i dagsläget. I dagsläget säger jag, för att ta emot fler flyktingar här och att anordna bostäder. Och anledningen till det är ju i första hand att det finns några bostäder idag. Jag vet i alla fall inte var de finns. Och när det då kommer till olika sätt att lösa det problemet, så är ju en utav lösningarna att man då ska dammsuga kommunen på lediga lägenheter här och upplåta dem åt flyktingar.
Men hur man än resonerar så innebär ju det att man går förbi bostadskön. Det finns jättemånga människor som står i bostadskön här i Haninge och det finns jättemånga ungdomar som behöver egna bostäder. Och tar man de här bostäderna som man lyckats skaka fram, de här lägenheterna, hyreslägenheterna, till flyktingar, så innebär det ju att man tar bort det från marknaden. Och de som står i bostadskö, de är invånare här i kommunen som behöver bostäder, de hamnar längre bak. Hur man än räknar så blir det på det sättet. Och då är det frågan, vem har störst rätt i de här lägenheterna? De som finns här, som kanske arbetar, som betalar skatt, som har stått i kö i många år. Eller de som bara plötsligt dyker upp här. Fundera över det. Nej, från nästa sida vill vi inte att man ska göra på det sättet. Det säger vi klart nej till. Och ni försöker att informera, även om det handlar om något samråd. Men information. Och ni fick reaktion tillbaka på en gång. Det kan ni få nu också. Men det hindrar ju inte att ni naturligtvis i ärlighetens namn bör gå ut och lämna fullödig information till alla som kan vara berörda av det här på något sätt. Och också ha ett samråd med alla dessa människor innan ni gör någonting mer, innan det fattas några mer beslut. Och det tycker jag att ni ska försöka leva upp till. Men jag vet inte, jag har fått uppfattningen att den rödgröna ledningen här tänker strunta i det. Det har inte sagt ett ord ikväll att man har bekräftat på något sätt att man skulle göra någon informationskampanj och någon samrådsförfarande. Tala om för mig om jag har fel. Men jag har inte hört det. I så fall har jag inte varit med på diskussionen. Det finns ju flera småpartier här som ställer upp på den politiska ledningen. Och det är småpartier som lever farligt. Ta ett sådant parti som Centerpartiet här och det är 3% spärr nästa val. Våra invånare här är nog inte så dumma i huvudet så att man glömmer direkt på en gång. De kommer ihåg saker och ting. Och de vet väl att Centerpartiet först övergav det alliansen här och gick över till den andra sidan. Och för det andra så är det en framträdande representant för Centerpartiet här som hårdast utav alla driver linjen att vi ska ta emot så många invandrare som möjligt här. Alltså så många flyktingar som möjligt i Haninge. Men det är väl lite farligt för kristdemokraterna. För att jag känner många kristdemokrater och de som jag känner, det är inget statistiskt urval, men de är i alla fall ganska konservativa. Dessutom betraktar de sig som kristna. Misstänker att de inte är jätteförtjusta i att kommunen ska ta emot stora mängder muslimer i Haninge. För det är muslimer de som kommer hit. De kommer ju från muslimska länder. Ja. Och det bör man fundera lite grann också på här. Det som borde vara rimligt i sånt här sammanhang, för det här är inte bara en liten skitsak, förlåt svenskan, utan det fordras ju en stor, ordentligt genomförd konsekvensanalys. Jag har jobbat som projektledare i många år och jag vet varenda litet projekt vad man tror inte gör en ordentligt genomförd konsekvensanalys. Men om man gör ett sån här stort beslut, att bygga 10 stycken barackbostäder här, och ta emot ett stort antal flyktingar, då gör man ingen konsekvensanalys. Och jag hör här ikväll, heller under debatten här, att man har avsikt att göra det. Ingen som har sagt det. Alltså ingen information till boende i närheten av de här planerade byggena. Inget samråd med den befolkningen som bor runt där. Och ingen konsekvensanalys. Om vi tittar då på konsekvenserna. Ja, för det första har vi den ekonomiska konsekvensen. Det har vi pratat en del om ikväll, även om jag har gjort det. Och vi har ju den här 2-årsgränsen. Vad händer efter det? Ja, det går snabbt. Det är viktigt att man snabbt får in de här i arbete som kommer hit.
Titta på SCB:s statistik så visar hur lång tid det tar i genomsnitt innan de utomeuropeiska flyktingar och invandrare överhuvudtaget kommer hit, innan de är i arbete. Och ännu längre innan de börjar betala skatt. Hur blir det med skatteinkomsterna från de här? Och mer än 50% efter 10 år fortfarande inte är i arbete och betala skatt. Det är en viktig fråga. Det är en väldigt viktig fråga där man måste titta på konsekvenserna. Och vad blir konsekvenserna för skolan? För förskolan, grundskolan, gymnasium, vuxenutbildning här? Ja, jag kan inte peka på alla konsekvenser. Men jag är helt övertygad om att det innebär problem. Och de har vi inte sett redovisade. Hur är det med konsekvenserna för socialen? Här har mycket ökat underhållsstöd här vid hur mycket, eller försörjningsstöd. Hur mycket ökar belastningen på våra socialsekreterare och så vidare. Man kan räkna upp en massa olika saker. Men jag vet inte, svara på det. Har ni gjort en konsekvensanalys? Och i så fall, varför har vi som sitter här i kommunfullmäktige, som är ledamöter i kommunfullmäktige, varför har vi inte fått sett den konsekvensanalysen? Är den hemlig eller finns den inte överhuvudtaget? Och sen kan man då ställa sig frågan också, hur påverkas brottslighet och trygghet för invånarna här? Ja, det är ju statistiskt säkerställt att i områden med mycket stor invandrarbakgrund har man en högre brottslighet. Och det säger man att beror på socioekonomiska skäl. Oavsett vad det beror på så är det en högre brottslighet. Och det är otryggt i de områden. Det finns områden som polisen inte ens vågar gå in i här vid. Det kastas sten på blåljusfordon här. Och det görs allt möjligt annat. Titta bara i Rinkeby för ett par, tre dagar sedan. Och det är två som blev skjutna här. Och det var inga svenskar. Nej, det finns mycket att fundera kring det. Men en sak är säkert. Det är oerhört viktigt att det presenteras en konsekvensanalys. Och det är oerhört viktigt för att backa tillbaka lite. Att det sker samråd med boende i områdena där man tänker bygga. Och en fullödig information. Tack för det. Och om ledamoten står kvar så är det mer replik då, och då är det Petri Salonen, Centerpartiet. Varsågod. Tack Kenneth, det är så roligt när du hugger på mig och Centerpartiet. Och de här 3%, det är ju så demokrati, det ska vara lite kittligt så här på valnatten. Men jag ska göra det väldigt besviken och säga att mina väljare, mina förtroendevalda, mitt parti står bakom mig. Såklart kan du tänka dig att du kanske står själv i de här frågorna, men det gör inte, det vet jag. Men mitt parti står bakom detta. Och jag har inte någon gång sagt att det är bara fritt hur mycket som helst, vilket du antydde. Jag sa att vi ska leva upp till de åtaganden som vi har, som staten och allianspartierna har kommit överens på nationella nivån. Och jag står för ett öppet, ett välkomnande och ett växande Haninge. Och det gör inte du. Vi har helt olika uppfattningar om de här frågorna. När du frågar om konsekvensanalyser så låter det lite grann som det här är helt nya saker som kommer in i vårt samhälle. Men det är ju så att vi har redan tagit emot 144 nyanlända. Vi har mycket bra erfarenhet av detta. Och jag tycker det är lite märkligt att Sverigedemokraterna, när det handlar om utlänningar, så vill man ge grannar rätten att välja bort vilka som ska bosätta sig bredvid. Och när det gäller de här boendena, jag tycker att Meri förklarade väldigt, väldigt bra. Alla de här ärenden kommer hanteras särskilt i de här bygglovshanteringarna när det gäller bygglovet. Och då kommer alla få till berätta sin uppfattning enligt den lagstiftning som finns. Men jag tycker det är väldigt beskrivande när Sverigedemokraterna står upp här och säger att som granne ska du ha rätt att välja om det är en invandrare som bor bredvid dig eller inte. Jag tycker det är ett klart besked från Sverigedemokraterna ikväll. Tack. Kenneth Waltersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. För det första är jag inte alls principiell motståndare till invandrare. Jag känner många invandrare här. Och det är inte det handlar om, utan det handlar ju om människor som kommer från en helt annan kultur och som inte alls har den bakgrunden som vi har. Och då måste man förstå människors uppehåll. Sen vet jag inte vad du menar det här med att det är bygglovshanteringen som sådana här frågor ska. Är det Göran Svensson här som ska stå för informationen nu till
de boende i omgivningen här, eller vad menar du, Petri? Petri Sanden, Centerpartiet, varsågod. Jag tror att Kenneth Valtersson satt i stadsbyggnadsnämnderna borde veta hur det förfarandet fungerar. Men som sagt, Kenneth, som jag har sagt det förut, och vi har nog sagt det till varandra i all öppen hjärtlighet, vi är att vi inte är varandras största fans. Så jag ser fram emot att göra klart den politiska åtskillnad som finns mellan Sverigedemokraterna och Centerpartiet och de liberala värden som står emot vad ditt parti står för. Som sagt, jag ser fram emot att ta den diskussionen till valrörelsen 2018. Tack. Slutreplik, Kenneth Valtersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Jag ser också fram emot valdiskussionen här. Jag är inte alls orolig för resultatet utav det. Så att låt oss vänta och se det. Men som sagt, det kanske inte går så snabbt att bygga de här lokalerna. Därför att först är det ju en hantering som ska till själva interna administrationen nere i huset. Och sen efter det så kommer alla överklagningarna till länsstyrelsen. Och sen vet vi inte vad länsstyrelsen säger. Och hur mycket fördröjningar det blir. Det är ju ingen snabb process. Tack. SD är det enda partiet som tar upp frågan om de ekonomiska konsekvenserna som ingen har utrett. Ser de andra partierna verkligen inga problem? Gör de det så talar de i alla fall inte om det. Alltså det är själva beskrivningen. Jag lämnar klockan 22 då mötet är inne på sin sjunde timme. Senare under kvällen bestäms att beslut ska fattas den 19 december med start klockan 13. Det slår mig att de moderata talarna i mötet verkade lättade och närmast upprymda över att man kastat ifrån sig den heta potatisen till de andra partierna. Och det som talade för bostäderna i mötet använde samma ganska uttjatade retorik som tidigare, men den kändes avslagen och övertygade inte. Vi får se vad som händer den 19 december. Jag kommer ut och tittar upp mot det ståtliga kommunhuset som tidigare rymde Telias då snabbt växande verksamhet. Telia, som idag ett sargat bolag, tyngt av mutskandaler från tiden av internationell okontrollerad expansion, undrar stilla över krafterna bakom de planer som nu diskuteras i samma hus. Håller det i mötet på och försöker lösa ett globalt problem med kommunala resurser. Vi låg på stranden och tittade på moln på himlen som liknade allt möjligt. Tänk vad naturen är konstig. Vi skrattade tillsammans åt något. Jag kan inte minnas vad det var. Måsarna skrattade också. Bara hålla om dig. Slut på en härlig dag.
ganska lovande. Speciellt som du är här. Innan vi somnar finns det säkert något att hitta på. Simon.